med Carl Stanley. Carl, hoten och våldet har ökat markant på våra bibliotek, enligt en ny undersökning. Ja. Känner du dig säker på våra bibliotek? Gör du det? Kan vi ta den igen? Ja. Carl, känner du dig säker om du går in på bibliotek idag? Carl. Gick lite. Ja, Carl. Carl, vi tar den här igen. Ja, det kommer igen. Kör igen. Ja, men det kommer igen. Om du går in på ett bibliotek, Carl. Kan vi få den på lätt svenska? Om du går in i bibliotek. Carl. Det kan jag visst. Okej, är det det här vi gör? Okej, då fattar jag. Vi mobbar dyslektikon. Det är det som händer. Mm. Ja, mitt liv är så jävla lätt. Mm, det är klart, jag har 6000 olästa sms. Jag vet inte fan vad folk vill. Jag hinner inte svara på ett innan de har skickat 4 nya. Mm, nej, det är klart, det är så här det funkar. Yngst och dyslektiker och ful jacka och allt. Och ändå... Men du, Carl. Går du mycket på bibliotek och läser? Det är ju lätt för dig att säga. Mm. Det är lätt för mig att säga, för jag ställer... Bibliotek, och det är lätt för dig. Ja, det är klart det är lätt för mig att säga, för jag ställer bara frågor till dig. Vad är det som är så jävla lätt? Du bara ställer dina frågor. Vad har du gjort? Hur många gånger har du fått vara med i det här programmet? Du har inte sagt något roligt någon gång, vad jag kan minnas. Nej, men min uppgift är att ställa lite frågor till dig. Det är så jävla lätt. Ja. Vad tycker du... Vad tycker du om bibliotek? Kan jag få fråga? Det är lätt för dig att ställa en sån fråga. Ja, det står ju här att jag ska ställa en fråga till dig. Det står vem har skrivit det pappret. Just det, det är du som har skrivit. Jag såg ju när du satt och skrev. Ja, jag har skrivit den här frågan till dig om du gillar bibliotek eller inte. Jag vill veta det. Ja, just det. Ja. Mm, det är jävligt lätt för dig. Är det lätt för mig att säga det? I din jävla kavaj. Vad är det du har? Är det en servett? En vanlig servett i fickan? Det är en jävla bra fråga. Jag vet inte. Men du, jag ställer frågan lugnt och fint här då. Har du själv sett något våld på biblioteket? Nice, välkomna. Ja. Jag heter Troy. Ja, Troy. Jobbar för Fuck the World Media. Ja. Jag är då här på upptäck av biblioteket då, The Big B, ni känner säkert till det. Okay. Ja. Och jag fattar att ni kids inte är så taggade på att läsa. Jag fattar det. Ni vet, lånekort liksom. Så jävla lame! Ni vet. Okay. Fuck lånekort, säger jag. Vi har ordnat en appfirma i Bryssel. Okay. Som heter Menskopp Enterprises. Som har gjort en OCR-kod till er. Om ni skannar den så går det en direkt signal till en slavkoloni i Indien. Okay. Där barn sitter och läser de här böckerna som ni vill läsa. Och sammanfattar dem till er i en Snapchat. Aha. Så välkomna... Hur har du kommit upp med den här idén? Jag vet inte, det är viktigt att ta upp det här med hot på bibliotek och så. Okej, okay, gör det. Du vet, jag jobbar ju på bibliotek som ordningsvakt. Så, eller jag jobbar, och lön och så har vi ju inte diskuterat än. Men jag är där och tar hand om ordningen så. Ja. Och det vilar ju faror i varenda jävla hylla. Hur farligt så, är det? Ja, det är väldigt farligt. Okay. Vi kan ta ett exempel. Ja. Ser du en fara i det här? Det ligger en pamflett om flugfiske på golvet. Är det farligt? Ja, det vet jag inte om. Det låter inte... Du vet inte det här, då ska jag förklara. Exempel, ponera följande. Okay. 30 skolbarn i en klass kommer in på biblioteket. Den första, Linus går först, halkar på pamfletten. Ja. Det blir en dominoeffekt. Barn efter barn trillar. Okay. Så, fjärde längst bak står tjock Larry. Okay. Som ramlar rakt över Felicia som har benskörhet i släkten. Okay. Får ligga på intensiven 3-4 veckor. 2,3 miljoner skattepengar åt helvete på grund av en pamflett. Hade du kunnat räkna ut det själv eller? Men alltså, kan du inte bara... Ja, men du ska, kan du inte bara ta upp den här pamfletten själv då? Och du menar att det inte är förenat någon risk med att plocka upp den pamfletten? Nej. Ponera följande. Jag böjer mig ner, plockar upp pamfletten, ryggen ryker till mellan kota 3 och 4, får akut skolios. Det bara går åt... Akut skolios? Akut skolios får jag. Då är det samma skattepengar åt helvete. Jag får ligga och gny. Okay. Och vem fan tar hand om biblioteket då? Ja, då går det åt helvete, Anders. Tack så mycket.